Mina vänner, det finns komiker som alltid har en bra dag på jobbet. Ja, och de känner vi, och det är jävligt irriterande. Som den här mannen till exempel, med det största hjärtat och den skönaste leveransen genom tiderna. Stockholm Live, vi ger er Johan Glans! Hallå! Hej! Tack ska ni ha! Slappna av. Nu efter förra gången jag var på Stockholm Live så några dagar efteråt så kom det fram lite folk till mig på stan. Och sa, det är du från Stockholm Live. Och så sa de allihop samma sak. De sa, fan vad kort du är. Du ser längre ut på tv. Och det, jag vet inte, vad vill man att jag ska svara där? Liksom, förlåt, jag ska bättra mig. Men jag är en liten räka. Det är jag. Ja, men jag önskar att jag hade mer liksom pondus. Vet du, jag önskar att vara en sån människa när jag kom in i ett rum att alla bara han är här. Jag är som Darth Vader. Fy fan, varenda gång han kommer in i ett rum så har han en lång svart mantel som fladdrar efter sig och så spelar de den där musiken. Du vet den dom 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 dom. Så skulle jag vilja ha det. Jag vet, en vanlig dag, man kommer in på pressbyrån och så dom, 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 dom. Hallå, en festis. Tack så mycket. Dom, dom, dom. Jag vet, folk nästan, vem fan var det? Folk nästan, vilken kille! Ja, men jag trodde han skulle vara längre. Det trodde jag. Jag trodde det var. Är det någon som har hört min Darth Vader-imitation? Ja, bra. För att jag har gjort den ungefär 150 gånger. Jag tänkte jag ska pensionera den ikväll. För er som inte har hört den. Ni kan göra det här hemma. Allt ni behöver är en tillbringare och mycket fritid. Okej. Okay. The force is strong with you young Skywalker. Obi-Wan has taught you well. Ja, det blev inte bättre än så, men det är min andra favoritfigur i Stjärnornas krig, det är Chewbacca. För jag tycker han är så jävla intressant, för att hela hans språk, det är egentligen bara ett enda läte. Hela hans språk, det är bara men de andra förstår vartenda ord han säger. De är bara helt med på noterna. Han säger och folk, va? Har prinsessan Leia blivit kidnappad? Och förd till Jabbas palats på ökenplaneten Tatooine. Han säger, och kaffet är slut. Herregud. Tack. Så jag har märkt en del ålderstecken på mig själv nu på sistone som verkligen skrämmer mig. Jag var inne i affären häromdagen och skulle köpa godis. Så kom jag ut med en sån här påse Werther's-karameller. Det är som gubbagodis. Jag bara, vad fan, när hände detta? Va? Ett steget därifrån till bröstkarameller. Det är jävligt gott. Och jag blev så där förtjust i kaffe och kakor. På ett sätt som jag inte var för. Du vet, jag blev så där glad i hjärtat om någon har med sig vetebröd. Jag var liksom, vetebröd? Ja. På en torsdag, ja. Idag var det fest. Och tårta. Vet du, jag börjat fråga, när jag är på fester, jag börjat fråga efter tårta. Så här, blir det tårta? På begravningar. Blir det tårta? Jag bor i Stockholm, jag trivs jättebra. Jag tycker Stockholm är en jättetrevlig stad. Det enda jag saknar här uppe, det är djur. Alltså hästar och kor och sånt där. Nej, men det finns ju ute på landet och så. Vill man se en ko i Stockholm, då får man åka in till Skansen. Men det är inte samma sak. Vet du, de korna där, det är sådana jävla city-kor. Nej, men de har en attityd. De bara glor på en så. Och de råmar inte ordentligt. De bara, mu. De tror de är något.
Och jag märkte också sen jag flyttade hit att det finns en del ord betyder inte samma sak här uppe som nere i Skåne. Som grina. Jag är uppväxt med att det betyder skratta. Man skrattar riktigt gott. Här uppe betyder det gråta, eller hur? Ja. Första gången någon sa så till mig. Åh gud vad jag grinade när min hund dog. Din sjuke jävel. Du ska inte ha djur. Du ska banne mig inte ha. Ett annat ord, Coca-Cola. Nere i Skåne så har vi alltid en koka. Här uppe säger man en cola. Första gången jag kom in på McDonald's och sa, hallå, jag vill bara ha en koka. Nu är hon tjejen i kassan, hon bara, mu? Nej, det sa jag. Jag vill ha en koka. Jag hade lika gärna kunnat komma in och säga, hallå, ingenting. Och jag var så dum så jag gav mig inte. Jag stod så här, en koka, tack. För till slut så var det en kille bak vid pomfritten som skulle hjälpa mig. Så han sa, jag tror han vill ha en kaka. Och jag sken ju, oh, en kaka, ja, tack. På en torsdag. Ja, ja. Och det korta. Jag har redan planerat mitt drömbröllop. Jag ser framför mig att det är en fin kyrka. Och så min brud kommer gående. En vit klänning med en lång vit slöja. Två flickor går och håller den. Och spelar de brudmarschen. Vet du, dam, dam, dam. Och sen slår den om till dam, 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 dam. Och så kommer jag in med en lång svart mantel. Som hålls av två wookies. Och det är prästen är en sån här liten jävel som säger, marry this woman you will. Yes. Och då ska jag chocka hela kyrkan med såhär, no, I am her father. Okej. Tack så mycket.